Klockan 19 på söndag ska det handla om de här moderna shamanerna i programmet Uppbrott. Nu har vi kommit fram till den andra delen av två i Lotti Ekbergs lilla serie om nära dödenupplevelser. Finns det ett ljus i den mörka tunneln? Är det kanske rent av meningen att det ska vara skönt att dö? Den amerikanske läkaren Melvin Morse hävdar att han har upptäckt mystikens kretskort i hjärnan. Är en nära dödenupplevelse en andlig upplevelse? Eller har den sitt ursprung i biologiska processer i hjärnan? Och hur påverkas en människa av en nära dödenupplevelse? Det är skönt att dö. Det är väldigt skönt att dö. Agneta Bergenheim är barnmorska. Här packar hon väskan för att ge sig iväg till en hemförlossning. För 9 år sedan fick Agneta en allergisk reaktion när hon hade sovit utomhus. I ambulansen på väg till sjukhuset så hände det här. Jag låg på britsen, jag var trött som man är efter en sån här reaktion, men helt vaken och med. Och doktorn sa mitt namn, Agneta. Många gånger. Och sen när jag sa det kanske 3/4 gången så såg jag inte längre. Utan att istället så såg jag och hörde uppifrån en helt annan position. Uppifrån taket i hörnet på ambulansen. Att doktorn sa mitt namn igen. Jag svarade inte. Han la sig på knä till mig och kände på pulsen. Och han kände inte någon. Han sa till ambulansföraren, det är bråttom, larma narkos, det är hjärtstillstånd. Och jag visste att jag var på väg att dö. Och samtidigt, trots att jag visste det här, så var jag mycket, mycket lycklig. Och jag har då haft lyckan att få föda 4 barn. Och som är väl den kanske starkaste lyckoupplevelsen man har som kvinna. Och trots det så var det här ännu mycket lyckligare. Det var en mycket lätt känsla av stark, stark lycka. Det var som att vara omgiven ett stort, starkt ljus. Det fanns ingen gräns mellan mig och omgivningen. Jag visste att jag bara med blotta tanken kunde ge mig iväg därifrån. Jag kunde tänka mig iväg någonstans långt bort. Och sen så har jag ingen minne av att jag kommit tillbaka i kroppen än. Utan det första jag känner det är smärta när jag sätter en nål i handen på mig när jag kommer in på mottagningen. Och det var det som var den här upplevelsen. Som jag då bär med mig som ja, någonting helt utan tid och utan gräns. Det finns där levande precis som det skedde igår. Och kommer nog göra så resten av mitt liv tror jag. Narkosläkare Göran Grip har översatt all den amerikanska litteratur som blivit följden av den ökade forskningen kring nära dödenupplevelser.
Så här svarar han. Det började ju med Modis kartläggning av själva fenomenet som kom ut i den här boken som heter I dödens gränsland som kom 75. Där han liksom beskriver hela upplevelsen hur den ter sig utan all analys och all förklaring. Och sen nästa viktiga steg det var en bok som på svenska heter Vi upplevde döden av en hjärtläkare som heter Sebom. Och det viktigaste i den boken det är att han visar att det man tycker sig se av sin upplevelse medan syn och hörsel är utsläckta, det stämmer med vad som verkligen inträffar. Det har han visat vetenskapligt. Och så nästa viktiga trappsteg det är Kenneth Ring, psykolog, professor i USA, som har skrivit en bok som heter Livet nära döden, där han undersöker de här positiva eftereffekterna som man får efter sin nära döden upplevelse. Och så sista steget, eller det senaste steget, det är Melvin Morse som har undersökt barns nära döden upplevelser och visat att de är likadana som vuxnas. Och han har också kombinerat den här gamla forskningen om ett centrum i höger tinnivå med nära döden upplevelsen och visat att nära döden upplevelsen finns programmerad i hjärnan. We have an area in our brain that I call the circuit boards of mysticism. That it's an area in our brain which is imprinted in us. It's genetically imprinted in all human beings, just like we have a language center that allows us to express and interpret speech, and just like we have an area of the brain which allows us to understand mathematics, we have another area of the brain which allows us to at least think we're leaving our body and perceive God. This area of the brain is most commonly activated when we die. So the process of dying does not involve some sort of random, chaotic, disorganized firing of dying neurons. No, it's very different. It activates a very specific area of the brain which carries out a very important function, which is this near-death experience. På 1930-talet kunde Wilder Penfield, kallad hjärnforskningens fader, hos epilepsipatienter framkalla olika moment i nära dödenupplevelsen. Barbro Johansson, professor i neurofysiologi, beskriver hur han gick tillväga. Om man elektriskt stimulerar hjärnan här framme, i den bakre delen av, här har vi ögonen här framme, så kan han få rörelse. Här rör sig benen och armen och handen och ansiktsmusklerna. Stimulerar man istället bakom den här fåran så får man känselupplevelse. Men vad Penfield gjorde hos de patienter som hade epileptiska anfall var att han stimulerade olika delar i tinningloben här. De här röda prickarna är de patienter där Penfield kunde få fram just sådana här hörsel- eller synhallucinationer eller minnesbilder av någonting som hade hänt tidigare med en syn- och hörselförnimmelse av olika slag. Och i en enda patient beskriver han just att patienten hade en känsla av att han lämnade kroppen. Men att man ser sig lite grann utifrån, det är inte så ovanligt. Jag tror inte att man ska tänka sig att i det som beskrivs vid den här nära dödenupplevelsen att allting är bara en del av hjärnan. För alla de tillstånd där det uppkommer är det ju en generell syre- och näringsbrist i hela hjärnan. Och till exempel det här med mycket kraftiga ljuset, det kan mycket väl komma från den bakre delen från synbarkområdet istället. Det är två vanliga tolkningsmodeller det där när det gäller alla typer av vad vi kallar som övernaturligheter, antingen eller andliga upplevelser, antingen att det kommer utifrån att vi bara är mottagare av det eller också att vi producerar det kemiskt biologiskt i hjärnan. Och vad jag tycker är intressant just när det gäller nära dödenupplevelser, det är ju att det finns moment i detta som jag tycker gör det väldigt svårt att hävda att det är producerat i hjärnan. Detta att människan kan iaktta sig själv uppifrån, utifrån,
kan återge detaljer som har med hennes egen kropp att göra, kroppsdelar som hon biologiskt sett inte kan se utifrån, med sina vanliga ögon och så vidare, som hon ändå kan återge. Jag har hört många, både läkare och naturvetare, teologer och filosofer, som har försökt förklara detta med att ändå med att det är kemiska processer inne i hjärnan. Jag tycker det låter lika amatörmässigt varje gång. Bror Åman är pensionerad yrkesmilitär. Efter en nära döden upplevelse började han arbeta med hjälpverksamhet inom Emmausrörelsen. För 50 år sedan var bror nära att dö av blodförgiftning i samband med en halsbältsoperation. Först så kom jag upp till taket och så såg jag kroppen där nere. Vad kul! Och då, där bökade jag, såg hur de tog upp halsen och hur de grejade. Och, men sen tyckte jag det inte var något intressant, så seglade jag upp en mil eller 1000 mil ovanför det hela. Men hela tiden hade jag kontakt med kroppen. Såg du vad de gjorde då? Ja, allting. Mm. Allt, detalj. Det var intressant. Hur de körde ner grejer i mun, hur de sög och de grejer. Och ja, så viskade han, jo men han lever. Vi försöker med det också. Vad de gjorde då vet jag inte, men de sa så här, vi försöker med det också. Mm. Hur var det där du var då? Det var härligt. Åh, gode Gud. Ljust och vackert. Det är kolsvart det här igen mot detta ljus. Det är ett ljus, ett obeskrivligt vackert scen. Mm. Med sång och musik bortom jaget. Ja. Mm. Och så träffade jag min far och min mor och mina syskon. Och jag liksom fick komma i första rummet och i andra rummet och tredje rummet. Då liksom sparkade de ut mig. Du ska ner på jorden, du får inte vara här. Jag hade ju 2 pojkar och en fru. Och jag ville inte tillbaka. Men då gjorde de grejer med kroppen så att jag liksom måste. Silvertråden, ja, den är oändlig. Såg du den? Ja, jo. Varenda detalj såg jag. Jag förstår inte att människans hjärna kan uppfatta. Det var så vackert, så otroligt vackert. Det berättas väldigt mycket mera hos folk som lever närmare den andliga verkligheten än vad vi gör i den västerländska materialistiska traditionen. Till exempel samer och indianer. Jag har träffat många indianer som har varit med om det här och talar ungefär samma kategorier som vi själva eller de som själva har upplevt detta här i västerlandet. Och dessutom finns det ju sådana här kulturer, en tradition av att medvetet kunna förflytta sig i ungefär samma stjärnbanor som de gör som åker genom de här ljustunnlarna fram och tillbaka. Alltså medicinmän och shamaner som kan göra samma resa på, liksom på beställning. Är det någonting som du tycker att även Svenska kyrkan borde utveckla, förmågan till astralresor? Nej, jag vet inte om det är vår specialitet. Men vad som är intressant är ju att man från kyrkligt håll accepterar detta som faktiska fenomen. Man kan ju liksom inte bara blunda för att säga och låtsas som det inte existerar. För det hör ju till den verklighet i vilken vi rör oss och den verklighet som vi andas i och kanske också så småningom kanske mer och mer lär oss att ta på allvar.
kallar tid och rum. Detta mål ger mig mod, ger mig kraft, ger mig inspiration till att möta år som jag nu har framför mig. I mitt innersta bär jag en bit av ett avlägset land. Löftet om att jag hör hemma där. I mitt innersta bär jag ett hopp om en avlägsen strand. Att få möta här ansikte mot ansikte. Så vad jag än gör, vad jag än tar mig för, ska jag aldrig släppa taget om denna osynliga hand som Herren sträcker. Nej, vad jag än gör, vad jag än tar mig för, ska jag aldrig släppa taget om detta osynliga som kallas himmel. I think this information has profound religious implications. I agree with you that for someone who is deeply religious, who looks on this experience as God or angels helping us through the dying process, then the near-death experience validates their faith. Yet, I think there's another way of looking at it as well. Many people have an idea that there is a body and there is a soul, and that this soul is some sort of mysterious vapor that floats out of the body at death. This clearly is not the case. That, I think, is an outdated, outmoded philosophical concept which we have had in our society for 400 or 500 years now. And our religious thinkers need to come up with new concepts of what this soul is. But it's my firm belief that regardless of why these experiences occur, they do happen to virtually everyone when they die. Well, so that means good people and bad people. That so those who have a religious faith that is based that heaven is earned through moral decisions on earth then have tremendous difficulty with this sort of information. Another thing is that certain people have specific ideas of what heaven is like. Mm. Yet my research tells me that the 9-month-old has one idea of heaven, that the 5-year-old sees a different heaven, that the Japanese person sees a different heaven, and that one person calls this light Jesus, and another person says it's Buddha, and a third person says that it's a Hindu deity. So clearly it threatens very simplistic views of religion, which might say, for example, that heaven is only for Christians. Och jag tycker det är lite svårt utifrån det perspektivet jag själv har rätt upp. Det är att väldigt många upplever vad de upplever som någon sorts egna förväntningar. Man träffar alltid sina egna. De kristna ser Kristus, de icke-kristna ser andra syner och så vidare. Så det är på något sätt, det svarar mot ens innersta förväntningar. Och det kan vara lite problematiskt med den här teorin om att det faktiskt är någonting som händer utanför hjärnan. Men jag tror på något sätt att det har att göra med att man tolkar ljuset som är otolkbart från våra egna erfarenheter utifrån de tankemodeller man har, så att det mer eller mindre omformas utifrån ens egna förutsättningar. Så att det är det som förklarar varför det blir på det sättet.
finns en stor gallupundersökning som visar att 5% av alla vuxna har haft antingen en nära döden upplevelse eller en liknande upplevelse. Det finns ju andra likartade. Och det skulle för Sveriges del innebära att det finns 400 000 nära döden upplevare. Och det är fler än antalet golfspelare i Sverige. Och de tycker vi varken är ovanliga eller konstiga. Och det är inte nära döden upplevarna heller. Vi har oss med Camilla. Det var den här psykologen som ringde och ville träffa dig och prata om de här nära dödenupplevelserna. Camilla Körner är en av de psykologer som gjort svensk pionjärforskning om nära dödenupplevelsernas effekter på personligheten. Vad kom ni fram till? Vi fann att de personer som hade haft en nära dödenupplevelse, de blir mer andligt intresserade. Och då menar jag inte religiöst, utan ett liv efter detta, återuppfödelse, tro på en högre makt. Det blev mer viktigt för dem. De fick större intresse för det. Sen blev de mer intresserade av att visa sig som den person de är. Och låta bli att göra ett intryck. Försöka göra ett intryck. De blir mindre intresserade av att äga saker. Hus, bil, båtar, har ett tjusigt yrke. Stämmer era resultat överens med den internationella forskningen? Mm, det stämmer bra överens. They have a joy and a vigor for life, which is remarkable. When given sophisticated psychological tests, which were originally designed to use to assess how well therapy is going for neurotic or deeply troubled patients. You know, that's what these tools assess to see the progress of therapy. I find that these children and adults already score at the very top of these adaptation to life profiles. They seem like they've already had the equivalent of years and years of therapy, and yet the only way they're different from anyone else is that they came to the point of death and had this experience of light. Min rädsla har försvunnit. Jag har haft en stor rädsla för närhet. Samtidigt som jag väldigt mycket har längtat efter närhet. Och jag tror det är ganska vanligt faktiskt. Att man både har den här enorma längtan efter den villkorslösa kärleken. Och den totala sammansmältningen. Och det handlar inte bara om man och kvinna. Utan överhuvudtaget relation till andra människor. Samtidigt som man är så oerhört rädd för att bli övergiven. Som gör att man inte riktigt vågar. Och då håller man en distans. Man håller ett avstånd. För att slippa närheten samtidigt som jag längtar efter den. Och den rädslan, den har faktiskt försvunnit för min del då. Men samtidigt så blir det så att, ja, har det blivit för min del i alla fall, att det har också skapat en ensamhet. Därför att jag har idag svårt att på det här vanliga sociala sättet så att säga umgås som människor. Att man pratar om väder och vind och man pratar om senaste tv-programmet och man umgås med varandra utifrån ett sätt. Där de här sätten att tala med varandra är ett sätt att nå varandra. Och jag vet att det fungerar som liksom någon slags social smörjmedel, va? Men jag har så svårt för det. They have a very little death anxiety. They both say they don't fear to die. They don't want to. One child said to me, I've learned that life is for living and that light is for later. Men då kvicknade jag till och så kom professorn som vanligt. Han var fader vår. Och sa, nu har du lurat oss och tänker leva. Alltså, ja, men det var roligt att dö, sa jag åt honom. Första gången det skedde, det var att jag helt enkelt, ja enkelt, men det var helt enkelt så att jag var precis som det fanns en form av gestalt precis till vänster om mitt synfält. Och det kulminerade en gång sent på kvällen, jag låg i sängkammaren. Och framför mig vid fotändan av sängen så var det en stor gestalt som fyllde hela rummet med sin närvaro.
They don't prove that there's life after death. And regardless of what neuropsychological model of brain function will ultimately explain this experience, which one is correct, it's important to me that even these skeptical scientists are now acknowledging that yes, this event occurs within the brain at the point of death. Det är många som uppfattar det som så att av nära döden upplevarna själva, att de är utanför sin kropp, de gör iakttagelser utan de vanliga sinnesorganen och utan hjälp av den fysiska kroppen. Men det är ju också helt klart att ingen av de här människorna har ju varit död i fysisk bemärkelse. Utan samtliga de här människorna som har haft en nära döden upplevelse, de har ju haft en hjärna som har varit levande och intakt, om en ställd på sparlåga på grund av syrgasbristen och medvetslösheten. Men de har en levande hjärna, och därför så kan vi ju inte uttala oss om huruvida sådana här upplevelser är möjliga när hjärnan är död, det vill säga när människan är död. Det är ingen som har varit död i fysisk bemärkelse som har kunnat komma tillbaka och tala om eventuella upplevelser efter döden. Och därmed så kan man inte heller säga någonting om huruvida det är hjärnan som är upphov till allt det här, eller om hjärnan bara är en förmedlare av någonting som försiggår bortom den fysiska kroppen. Jag tycker oväsentligt vad det är orsakat av. Hur man liksom kan förklara det hela, hur man kan liksom, ja, det här beskrivningen är intressant, förklaringen är för mig oväsentlig, därför att de här upplevelserna, som alla andra upplevelser, det är det mest levande som finns på något sätt då. Det är så levande och det är så starkt och det är odödligt, så att förklaringen är ointressanta. Jag var i himlen. Jag var borta på jorden, från jorden. Absolut.